Okej, idag är det vlogtime. Vi är i Linköping. Kan du ha tuggat mig? Ja, vi är i Linköping just nu. Och vi åkte hit ända från Mariestad i över 2 timmar för att överraska fucking Mo. Nu ringer vi Mo. Får vi se vad han säger. Okej, nu ringer vi Mo. Ja, det var Mo mitt i sömnen. Sover du, Mo? Ja, för fan. Upp och hoppa nu. Vi är i Linköping. Vi ska överraska dig. Var bor du? Vi ska hälsa på dig. Vi har åkt fan 2 timmar och fan, de har ju byggt om hela jävla vägen här. Ja, här är i Stockholm. Du driver med oss. Nej. Men skojar du? Linus, nej, vad fan ska jag göra? Du är så dum i huvudet alltså. Vad fan ska jag? Är du i Stockholm då? Ja, fan. Ja, det var ju bra planering. Vad finns det att göra i Linköping nu då? Nej, men för fan, du får komma ner till Linköping. Eller så... Ej, vi kommer till Stockholm på onsdag, så då ses vi då. Alltså, vi är ändå i Linköping. Någonting måste vi göra. Vi har fan åkt 2 timmar i. Det var ett helvete, och så är det inte ens här. Är inte studiös i Linköping? Studiös, ja. Vi drar tatuera. Nej, vi drar inte att tatuera oss. Vi drar att tatuera oss. Gör du det då? Ja, vi gör det. Jag också? Ja. Vad ska vi göra då? Kapsyl upp med foten. Eller jag kan fortsätta med min arm. Ej, är studiös öppet nu, Mo? Vet du det? Det är det. Nej, vi drar att tatuera oss. Ja, gå och göra en slev. Vi gör så här. Vi då tatuerar oss. Oj. Har de tid så tatuerar vi oss. Fan vad fint. Skicka bild sen också. Ja, ja men fan vi tack då. Och tack för att du inte är i Linköping hela bög. Ja, kul att hälsa på när man inte är. Ja. Det är lugnt. Men vi hörs om och puss på dig. Hej. Hej då. Ja, men vi drar och tatuerar oss då. Hoppas man har tid. Det kan bli askul om... Nu är vi ändå i Linköping. Studios ligger där. Nu drar vi och tatuerar oss. Yes, vi har fått tid på Studios. Helt sjukt att de hade tid. Alltså. Så här, vi bara gick hit och så bara... Ja, men nu kör vi typ så här. Men vi vet inte vad vi ska göra. Vad fan ska vi hitta på? Jag funderar på att fortsätta på armen eller ska jag göra något annat? Jag tänker vi tar en random. Alltså, vi kan göra samma tatuering. Ska vi göra samma tatuering? Vi gör samma tatuering. Vi nej, men jag vet inte. Alltså, det kommer, folk kommer bara säga vad vi gör samma för. Men fan bryr sig om folk. Ja, kör då. Vi kör den här bibernacken. Eller den här jag vingarna. Jag tatuerar inte nacken. Inte nej, vi kör inte nacken. Vi kan ta de vingarna och typ göra på låret här eller något. Eller här nere vid smalbenet. Du vill göra en... Nej, det kan vi... Jag vill ha en krona nere. Skit i den här kronan så kör vi ett par vingar på smalbenet. Vi kör det. Vi gör 2 vingar. Vi frågar om vi kan det. Oh. Vem börjar av oss då? Stensakt påse. Stensakt påse. Ja, riktigt. Linus börjar. Nu kör vi. Hollywood go. Go. Hollywood Co. Hur mår du? Inte ens börja. Nej, jag mår bara. Shit, alltså det kan bli bra det här. Hur var det som sitter? Men vänta, okej, kör bara. Det är lugnt. Det är lugnt. No, det är lugnt. Alltså hur kan det göra så där ont? Lägg av. Varför är jag så känslig på mina ben för? Hur känns det Linus? Det är bra. Oh. Yes, vi är på plats på Studios. Linus är helt körd, kolla på. Vi ska försöka pranka pappa sen. Jag ska försöka och typ... tatuera in, alltså fake tatuera in pappa som pizzabagare typ på låret eller någonting. Då ska vi pranka min farsa. Vi får se vad vi hittar på. Nu lider vi med Linus ihop. Är du nöjd Linus? Ja, det är bra. Det är inte. Jag är inte ens nervös. Jag har inte tänkt på att det ska göra ont. Nu är du pappsen! Vad säger du nu? Ja. Det är bra! Så kör vi. Ja, lätt. Fan, jag är nervös vad farsan ska säga.
Ah, det är fan ont. Det är så jävla ont. Då kör vi. Oh, oh, oh. Ah, jävlar. Du bara skyller mig en pizza efter det här. Ah. Och så mina feta lår på den. Mycket tårar. Ah, shit. Sådär, farsan. Ah. Ah, shit. Då var vi klara med den här. Fan vad gött. Nu är det bara vingen kvar. Kör vi. Ja. On my grind all day. Nu är det dags. Ej, batteriet blinkar. Ta det lugnt så att jag inte dör. Är du redo? Jävlar. Lyris hade bara rätt alltså. Look at this motherfucker. I rise on fleek. What in the fuck does all that even mean? Seems like we're scared about what is perceived. But let me be straight up, the shit is for me. Me, the shit is for me. Bitch verbatim. Working all day, these games I'm playing. Killing every shitty rapper, motherfucker slam. Let them all know I'm at the top. Jag är färdig. Jag är fett nöjd med den här. Jag hoppas pappa blir nöjd över den här pizzavagaren alltså. Det blir skitbra. Jävlar, det har regnat. Det hänger skor på mig. Men det blir fan bra, alltså jag är svinnöjd. Okej, okay, shit. Klockan är nu 10:01 i alla fall. Och vi är äntligen hemma. De har ju fan byggt om vägen från Linköping till typ Örebro. Det tar ju typ 2 timmar och åker till Mariestad också. Jag ser nu i vårt hus att pappa då ligger och sover. Så vi klipper till imorgon och så visar vi pranket. Och jag måste ju visa min tatuering. Alltså, vi tatuerar inte på riktigt om ni inte... Alltså, jag tror ni fattar det. Vi ritar ju med vanlig penna, kolla. Tänk om mina grannar kollar nu och så står jag här, filmar och sen tar på byxorna så här. Kolla. Vi kan fylla i den lite imorgon. Eller? Ja. Nej, alltså jag tror han kommer gå på det alltså på riktigt. Ja, men det kommer bli sjukt nice tror jag. Men vi klipper till imorgon så hoppas jag att pappa går på pranket. Kolla vad jag gjorde. Jag tatuerar. Vad har du tatuerat? Det är 2 vingar. Vad, ska du flyga eller? Ja. Där vingar eller där? Nej, den här. Ja, jag vet, jag vingar här med, men 2 vingar. Den tog bara en halvtimme, det är så här enkel. Vi kommer på att vi skulle tatuera oss samtidigt. Men du, jag ska visa grejer. Vänta, pappa, vänta. Pappa, kolla då. Du ska bara få kolla på den här, okej? Okay? Alltså, hur har du tänkt? Ska du tatuering överallt? Ja. Kolla på den här. Du vet, vi filmar ju, vi gjorde en vlogg samtidigt, okej? Okay? Det här är från vloggen. Va? Pizza vaga. Driver du med mig? Kolla. Va? Har du gjort det? Har du gjort detta? Nej, det är wrong. Jag måste veta. Ja! Nej, jag måste kolla. Vad är det? Jag ska ta bort den. Vänta! Vänta! Kolla klart. Vad ska du vara klar? Kolla nu. Driver du med mig eller? Vänta. Sådär, farsan. Kan du stå pappa till och med? Pappa, pizzabågare. Men du är ju pizzabågare i grund och botten. Alltså botten. Ja, botten. Pizza botten. Du behöver ta en kniv. Jag ska skära den. Jag ska förstöra. Får jag visa bara? Ja, visa. Okej. Okay. Visa din jävel. Varför det blev så? Nej, men det är bläck bara. Jag har inte tvättat den här. Nej, den är inte riktig. Det är för fan fejt. Nej, den är inte riktig. Jag visste det. Yes. Fan, jag visste det. Jag såg det. Din jävel. Men den här är äkta. Pizza. Men den är bra ju. Jävla grej. Yes. Vad arg han blev, du bara kvinnade. Jag vill inte jävla pizza på din ben. Pizzaborg, jag vill pizzaborg. Mirella på Studio S, jag ringer dig någon dag så fixar vi den här på riktigt. Nej. Åh, det här blir fett nice. Tack för att ni kollade på den här videon. Så hörs vi.